framme på ett tag. Vänta, det är sådär i taket. Det här är ingen varumiss här. Nej, det är det här. Titta, det här missade jag senare. Mm, låg i tak. Det har suttit något ruta där. Otis. Det här finns en hoax. På något ritat in på svarta panelen. Det finns en minusordning också. Går du ta och kolla? Jag tror inte det är 7. Inte överhuvudtaget. Hur ner det? Det är fel på knapparna. Ettan då? Jag tycker att de här hissarna är scary. Det är Otis som har moderniserat den här. Vad tror du? Samma dörrteknik i alla byggnader. Vad fan? Vad gjorde du? Vi fick en kol. Vadå? Vi fick en kol. Ja, vi tryckte på den. Vi tryckte på den där knappen tidigare. Så var det. Ursäkta. Andreas. Den lyser inte. Den... Nu måste vi få stoppknappen nästa gång. Jag var inte snabb. Jag var mer förvirrad. Rör inget nu. Så, jag går ut. Skinnet. Ja, kolla. Ja. Åh, oh, va? Är den förvirrad? Mm. Är den förvirrad eller? Jag vet. Jag gillar korknappen. Den är förvirrad då. Mm. Titta, nu slåttnar den alla. That's it. Fint. 86, den är lite äldre. 86. Otis. Nu är det de som har gjort reparationer. Och besiktningslappen. Åker ner till EU. Ska kolla vid siktslappen när vi åkte. Nice. Vi är fast. Får vänta tills dörren öppnar och lägger av. Nu kan du öppna dörren. Ja, det där var ju läskigt. Oh my god. Jag tror att vi var fast.
hade tänkt att jag skulle låna larmet också, men det vill jag inte göra. Dum dörr öppnar, de har inte tänkt alls på det där med dörren. Innedörrarna stängs ju. Hissen inte går igång för att putta på dörren lite. Inne dörren va? 87. Fin hiss va? Jag åker med mig så. Vänta, vi får göra så här lite. Det är inte riktigt igen som du ser här. Ja, men det är vanligt. Sitter fortfarande kvar. Dörren låses. Precis när man stängt och går hissen igång. Då slipper man den här fördröjda starteffekten. Liksom. Den motorn startas upp, men den kan inte gå igång för dörren är stängd. Då går den igång. Ja, bromsen låsas. Okej, nu går vi ut. Nej, men vänta, du ska testa saker. Du ska få se saker. Det är en bra hiss, tycker du? Ah, en klassiker. Man hinner inte ut. Var det min för en riktning? Ja, det var den. Det är typiskt de där. Stiger av den ner. Vad är det för typ hiss, Holmes? Det är hydraulisk, men vilken typ? Jag tror en Rot. Rot hydraulisk. Den rycker inte till som det gör i alla fall. Nej. Det går ut. Oj, det går inte. Jaså, det ligger inte här nedanför. Det var teknik som var innedörrar också. 87 så tror du. Två våningar. Det här har gjort lite ner. Det här. Går ut. Varför satt de sådana här stoppknappar? Ja, det här var för tråkigt stoppknappar förut. Det fanns bara en våning. Ja. Fin hiss. Upp med det. Vad har du gjort mer? Det här måste vara samma leverantör. Det kan inte vara Kinder. Det kan vara samma typ av beställning. Det tror jag inte att det är samma. Vi ska se en sak här. Titta, ja. Titta. Det lyser om man stänger igen dörren så... Ja, ja. Det där. Hej, hej. Två våningar bara. Det var på grund av knappen. Ja, det är tyst. Nej, in-ground. Men sittats precis. Nästa sak kan vara med det. Man kan trycka på stoppknappen ungefär där jag har gjort. Inte ungefär. Det är lite... Vad gjorde du nu?
Jag gör så här alltid. Går han inte igång här? Ja, han stänger igen då. Jag går ut här. Varför går han inte igång? Jag har kört tidigare. Nej, jag kör. Där vi testar. Nu försöker jag om mot sig själv om och om igen. Nu kommer jag vara fast i den här loopen. Fail. Någon av eleverna har klottrat här. Kanske det. Och så åker vi ner igen. Där hade maskinen varit. Den åker innan dörren har stängt sig. Mot sensorn tidigare. Ja, men tidigare var ja, den är helt stängd. Så det här man får putta till den. Ja. Den är inte riktigt gick igen. Åh, oh, en sån där skit. Det blir hårt här kanske. Nej, det fanns inte här. Det fanns inte där. Då går vi ner igen. Som taket. Den ser ut att åka med sig schaktet här. Går på tvåan också? Nej, det går jag. Oj, vilken långsam ledning. Det är som på andra.